fram till del 4 och nämligen dansen på dansgolvet. När man kommer till klubben kan man se dum ut om man försöker överrösta musiken. Så stå bara och se sexigt ut. Det här är bra. Det här är bättre. Och här börjar det spåra ut. Efter entré är dansen viktigast. De flesta vet inte hur man dansar. Dansar ofta för mycket. Andra för lite. Vissa dansar som om de hade någonting i rumpan. Och andra som om något var på väg ut från rumpan. Men i slutändan är det nog smartast att inte dansa överhuvudtaget. Man kan skylla på till exempel en sportskada. Och det är också en bra anledning till att lämna klubben.